Jag lyckas installera den här appen nu på min telefon, vilket gör så att jag faktiskt kan, tror eller ej, kontrollera min kamera ifrån min telefon. Och det är väldigt skönt när man sitter en bit bort, skulle man kunna säga. God morgon Sverige, välkomna till en helt ny video. Idag ska vi prata om en liten sorglig grej. Och det är det som själva fokuset i den här videon är på. Jag kommer inte riktigt prata om något annat. Innan videon börjar, vilket jag tekniskt sett redan har gjort. Men skulle vi kunna nå 20 likes på den här videon, så kommer en ny video redan imorgon. Och ni ger mig så otroligt mycket motivation till att fortsätta med YouTube. Så ni får jättegärna göra det. Så för några timmar sedan blev jag jättechockad när jag faktiskt gick in på YouTube och såg en person i mitt... Om man säger recommendations, om du tänker dig så här, folk man följer på YouTube, när de väl kommer upp och visar, ja men här har en YouTuber som du följer som faktiskt livestreamar just nu, du kan gå in och kolla på honom eller henne. Och jag såg en person som inte jag alls kände igen, och jag hade ingen aning om vem det var riktigt överhuvudtaget, men jag gick in och kollade lite och såg att det var någon engelsk, och tyckte inte så mycket mer om det. Jag blev lite chockad, men ändå... Det skulle inte chockera mig om jag glömmer någonting, för jag är väldigt, väldigt duktig på det. Senare kommer det upp en helt ny video av Clueless, och då får jag faktiskt reda på i hans kommentarsfält att Tarzan har nämligen blivit hackad. Om ni inte vet vilka de här YouTubersna är, så tänker jag lägga lite länkar i beskrivningen. Det är dels för att ni ska få reda på vem det är, men sen också för att jag faktiskt vill stötta honom i hela det här problemet som han går igenom just nu. Det som har hänt i alla fall, det är att någon har, eller några tekniskt sett då, har hackat hans kanal, vilket är helt sjukt. För han förlorar bara inte sin kanal, utan i det här fallet kan det faktiskt innebära att han förlorar sitt jobb. Han kan förlora alla sina videoklipp, alla sina grejer han har lagrat under alla de här åren kan vara totalt försvunna. Och det är inte kul överhuvudtaget, speciellt om man är en kreatör som faktiskt använder YouTube som en plats för att motivera människor, eller prata med människor, eller typ vi säger, ha det som en liten dagbok. Det som är så otroligt synd är att sådana här saker kan hända, och det är absolut inte okej överhuvudtaget. För det är som sagt, det förstör så mycket för personen. Jag tänkte lägga upp en liten grej på skärmen här som jag såg. Och det var nämligen då alltså personerna som har velat gjort ett samarbete med honom, vilket han antagligen har tackat ja till, jag vet inte riktigt. Och sen så har de som sagt scammat honom och hackat honom. Tarzans kanal har blivit hackad. Vill varna alla kreatörer. Gör inte samarbete med Nexi. Det är en bluff. Laddar ni ner deras program så blir ni hackade. Det är därför jag hoppas att våra community nu i Sverige faktiskt tar och hjälper Tarzan att få tillbaka kanalen. Om det kommer någon uppdatering kommer jag eventuellt prata om det. Och varför jag väljer att prata om det i första hand, det är ju på grund av att, om man säger så här. Förstå att förlora allt du har på YouTube. Förstå om han inte skulle kunna lyckas fixa tillbaks det här. Och det är därför jag känner att jag vill ta mitt part och, eller min part, att faktiskt hjälpa honom med det här och försöka stötta. Börja en liten boll som rullar, som kanske kan hjälpa någon att bli lite motiverad, få reda på att det här har hänt, kanske göra en video om det. Så att vi faktiskt kan göra fina, trevliga saker här på YouTube. Nu ska jag nog gå och dricka kaffe eller något sånt, jag vet inte. Klockan är så här 9 på kvällen. Jag har inte sovit så mycket idag heller. Jag har suttit och redigerat 2 videoklipp, så jag är lite skakig. Tack så otroligt mycket i alla fall för att ni kollade på den här videon. Som sagt, hjälp jättegärna till i det här. Gå in och kolla på deras videoklipp för att få reda på lite mer information, där ni kan få reda på vad ni kan göra också för att hjälpa till. Ta hand om er, krama den du har nära. Ha en underbar dag, så ses vi i nästa video. Nu är jag väldigt långt ifrån kameran, men ni får det bäst, så ses vi i nästa video. Tack för att ni kollade, ha det bäst. Hej då. Whoa, whoa.